God morgon! Idag är det 2 januari och vi är ute på vårt första gäddspinnpass. Jag vill önska alla en riktigt god fortsättning och att ni får ett riktigt bra skitfiske i år. Och idag har vi valt en sjö där vi vet att det går fisk. Kanske inte de största fiskarna. Men då vi har en period där det pendlar mellan is och öppet vatten. Vi har sagt att vi ska testa nya sjöar och vattendrag i år. För att utforska det och kanske hitta lite större fisk. Men då det är en svår period nu så väljer vi en sjö där vi vet att det går lite fisk. Så vi kanske kan dra vår första gädda för i år. Så att så ser det ut idag. Så att jag tänker väl att vi drar in Fredrik och fiskar lite, va? Det gör vi. Skitfiske på det. Skitfiske. Let's fish. Sådär då. Jag börjar med en lazy jerk i svart. Jag vet inte vad den heter faktiskt. Steel grey kanske det heter. Och fiskar den otroligt långsamt. Kör 2 V-avtag ungefär och sen låter den hänga lite. Då det är ungefär 2 grader i vattnet. Får vi se om de är hungriga idag. Man vill ju dra den första gäddan för i år. Ganska snabbt så man känner att man har avklarat. Men det kommer nog. Ja, där satt den. Jävlar vilket hugg. Dra åt helvete. Första kastet. Ja. Sådär ja, hörni. Det gick snabbt för årets första gädda. Då har man det avklarat också om man nuddat havsen. Det gjorde jag. Det är en liten, men årets första gädda för mig. En mörk skogsgädda. Lazy jerk som sagt. Sjukt roligt. Det var ett hårt hugg i alla fall. Men han ska få simma hem. Första kastet. Det gick ju väldigt fort för Linus att dra första gäddan. Jag är lika taggad jag på att dra en faktiskt nu. Det går ganska mycket betesfisk i ytan har vi sett. Så att jag slänger på en Westin Chatis i lite mer betesfisk-imitation. Med en liten rasselkammare bak i padden. Veva händerna riktigt långsamt. Hoppas att gäddorna är på hugget på den här också. Vi tar första kastet. Let's fish. Ja. Såklart när den där dog. Jag ska säga dig en sak. Extremt långt vevstopp igen. Äntligen satt nästa. Lazy jerk. Tyvärr är han nog lika liten som den förra. Och det är han. Men fisk nummer 2. För dagen och för året. Lazy jerk. Liten gädda. Blivit biten. Av en stor gädda. Ska vi simma här. Ja, det är ju nytt år, nya möjligheter. Och det kanske låter lite klyschigt, men vi skulle vilja veta vad ni har för nyårslöften eller vad ni har för mål för det här året. Plocka en 10 kilos gädda, en gädda över 100 cm eller kanske en regnbåge över 5 kilo. Skriv gärna i kommentarsfältet vad ni har för mål med det här fiskeåret. Vårt mål är att ha ett riktigt roligt fiskeår, plocka mycket gäddor och prova på lite andra fisken.
min första. Fy fan vilket skönt hugg. Så viktigt. Så viktigt för mitt humör. För nu har jag stått och kämpat här i regnet. Jag har kämpat. Och det är årets första. Tafsen är tagen. Yay! Yes! Så skönt. En liten rackare. Men så viktigt för mitt humör. Ja. I regnet. En vintergädda. En kort sådan. Men första förra år. Riktigt roligt. Jag får simma hem. Bye bye. Fy fan vad skönt. Så viktigt. Så viktigt. Det är många som har frågat vad jag använder för handskar. Det här är fönsterputshandskar. Sökte jag på och hittade de här. Lite tjockare gummihandskar. Kemhandskar. Alltså du kan använda dem när du städar eller putsar fönster. De här är lite fodrade också. Så att man håller värmen. Håller sig borta från kallt vatten och kyla. Spana in det om ni blir snabbt kalla om händerna. För det hjälper mig i mitt fiske även. Isfiske och när det är de här kallare graderna. De här årstiderna. Då har vi åkt till den andra delen av sjön. Ska vi kasta av lite grann på olika platser. Lite grundare stråk och mellan de här vasstuvorna som sticker upp. Lite spännande miljö faktiskt. Jag slänger på en bustergörk. Jag tror att den här färgen heter Hot Pike eller om det är Pike. Får vi se om någon kan vara på hugget. Jag tror riktigt långsamt fiskad. På bustergörk. Liten farvel men han kämpar ju som en stor. Han har halva... Han har halva gräsfältet med. Ja. Det här är ett tecken på att det är grunt. Gräs och elände. Men, min andra gädda för idag. En liten rackare. Tog på en bustergörk. Den ska få simma hem igen. Bra jobbat. Tack. Sådär ja. Lazyörkan. Fisk nummer tre. Nummer fem i båten. Tack. Sådär då, nu är årets första fiskepass avklarat. Fem gäddor upp i båten, riktigt trögt fiskat, men lite spratt till spöna. Det var ju det, vi kom ut, vi fick en rolig fisketur i alla fall. Vi kommer starta en liten ny grej i år. Ja. Vi kommer utse veckans fisk på Instagram. Så vi vill att ni hashtaggar era bilder på era gäddor, abbor och vad som helst. LFM10, och då kommer vi utse varje vecka en veckans fisk som vi repostar. Ja, så har ni era gamla fångster, hashtaggare. Era nya fångster, hashtaggare. Så har ni chansen att få en repost på våran Instagram. Framförallt PB. Vi älskar ju att hylla PB. Så att får ni ett PB, hashtag LFM10. Och har ni gillat det ni har fått se då? Glöm inte att tumma upp det. Börja gärna prenumerera på vår YouTube-kanal. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er. Let's fish!